Ja, hej och välkommen till den här lilla demonstrationen av hur man från en nättjänst kan hämta till exempel bostadsfakta rakt in i InDesign. I det här fallet så är det bostadssajten Booli som vi använder oss utav. Och jag tror att de flesta är bekanta med det, men är man inte det så är man kanske bekant med Hemnet eller andra bostadssajter som erbjuder möjligheter att söka efter bostäder. I det här fallet har jag nyss gjort en sökning så att den visar upp det. Så att låt oss titta på det. När jag gör sökningen så får jag en träfflista och om varje objekt så finns det då en massa information. Och det här är ju gott och väl, men hur gör man om man nu vill ha in det här i en trycksak för att till exempel få fram en tabell eller en lista? Ja, jag tänkte först att vi ska ta och titta på resultatet, hur pass bra och effektivt det blir för att sen återkomma till hur man faktiskt gör. Så att vi ska ta och växla över det här till en programvara som jag har gjort och en InDesign-mall i det här som jag har satt upp för att ta emot data. Och InDesign-mallen är oerhört enkel. Den är bara en enkel konstruktion med i grunden tomma platshållartabeller. Så att när vi startar har den just ingenting annat än att den har ett visst utseende och placering och så form angiven. Och sen ligger hela det här programmeringen paketerat i en användarvänlig liten app. Så att vad användaren som nu vill ha in det här gör är helt enkelt bara att dubbelklicka på det här och innan de kör igång så får de en liten informationsruta om vad som ska se eller vad som ska hända. Och när det här då sker så frågar det webbsidan Booli om data och filtrerar ut och sorterar ut data på det sätt som vi då har angivit i lösningen. Öppnar den tomma InDesign-mallen och populerar den med nya friska data. Och det är ju nästan skrämmande enkelt när allting är paketerat och klart. Men vägen dit är inte fullt lika rak och det är det som jag tänkte visa lite grann hur det går till i den här videon. Så att om vi tar och lämnar InDesign och går tillbaka här så ska vi ta och titta hur den här lite grann om hur det här är uppbyggd. Och då ska vi ta och kika in i det här paketet. Det finns lite olika resurser här. Kärnan i det här är ett POP-skript som ansluter till Boolis tjänst och hämtar data i form av XML och sen så bearbetas det med en massa SSL-filer och PHP-skriptet. Boolis API, som det heter, för att hämta det här, alltså deras gränssnitt för program eller för programmerare finns beskrivet här. Just det här exemplet som jag har gjort är skrivet i den första versionen, version 1, som just i det här fallet har lite fördelar faktiskt, men det finns också en nyare version som använder andra dataformat. Och sättet som det här då går till är att vi har ett POP-skript som i grunden hämtar en massa olika, ställer en fråga som hämtar resultatet för hela den önskade regionen och sedan bryter upp och filtrerar och snyggar till data, väljer ut precis vad man vill ha och arrangerar det. Grunden här är en funktion som jag har gjort där man då anropar och säger vilken stadsdel, vilken stad och vilken stadsdel vill man ha. Och när man då kör det så ansluter det till Boolis servrar som är väldigt snabba och bra och som levererar ett
resultat i XML. Den här XML:en är inte så att den går att använda direkt i InDesign, därför att den innehåller en massa information som vi inte vill ha, och den är inte filtrerad för att ta ut exakt de data som vi vill ha då. Även om Booli erbjuder mycket filtreringsmöjligheter, så räcker det inte riktigt fram, utan det får man göra själv då. De här filtreringarna. Ja, den här funktionen som ansluter tänker jag inte gå in på så mycket och visa, eftersom den innehåller lite unika nycklar som är säkerhetskoder som utvecklarna använder för att ansluta sig. Då, så att istället så ska vi ta och kika lite grann på de olika delarna. POP-skriptet kan man säga, det hämtar olika delar och slår ihop dem till större enheter. Men mycket av databearbetningen sker också med hjälp av SSL-filer som i grunden sorterar, bryter om, räknar, skapar eller områden i städer som kanske är folkligt förankrade och där invånarna vet vad som menas, men som inte nödvändigtvis matchar Boolis områden. Så till exempel så kan det se ut så här att till exempel stadsdelen norr, så ingår de här delarna. Söder är det andra delar. Och det där är inte direkt definierat i Boolis, utan det får man göra en sån här gruppering själv. Efter, på slutet av de här bearbetningarna, så paketeras de här som en enkel InDesign-tabell, och det är det som också då hämtas in i InDesign. Och sen, för att då göra det hela lite snyggare, så ligger det paketerat som en app tillsammans med den här mallen, så att när det väl är dags att köra så behöver inte användaren veta någonting om hur det funkar, utan de bara kör. Anslutningen sker, bearbetningen, urvalet, filtreringen, och uppkommer det färdiga dokumentet. Så det är lite grann om hur man kan ansluta direkt till en webbtjänst och få in data on the fly i InDesign. Så tack för ert tålamod, och titta gärna på några av våra andra exempel på hur man kan jobba med de här sakerna. Tack och hej!